Alright, era mammatöjare. Vi har Losers Semifinal 3S versus Ecksfactor, Mr. Sleepyhead, som precis har kommit från sängen, nyvaken. Versus Rasmus El Magnifico. De ska buttonchecka, de ska byta sida. Let's get it started, yeah, let's get it started in here. All right. Nu kör vi. Rasmus El Magnifico versus Ecksfactor. Jag tror att det här är en rematch från tidigare turneringen då Rasmus tog hem den med 2-1. Afrikabanan som en ode till Ali F, våran kära vän. Knockdown. Yeah. Ifall Ecksfactor bara håller sig lugnare den här matchen så kanske han vinner. Oh, oh shit. Vi har Oro mot Dudley. Det är Rasmus mot Dennis. Ecksfactor, random shit, bullshit. Dr. Upset. Dr. Upset, åh! Oh! PhD in cheesiness. Ja, åh! Han bara skiter i det och ser mig. Jag trycker på knappar. Han vet vad han gör. Åh! Oh! Dr. Upset, han vet! Det handlar inte om Okuseme, Ume eller någonting. Det handlar om att trycka på rätt knappar, rätt tid. Vem fan bryr sig om resten? Dudley mot Oro, det är typ... Så! Shoryu! Cross-up! Vad fan, Shoryu cross-up är inte okej. Okay. Ja, det är inte okej. Okay. Japp. Så, det är en bullshit move som är unsafe. Jag tror det var safe. Ja. Åh, det är jävligt jämnt. Det är, no- det är pressure. Åh, han gör bästa pressure. Åh, kastar. Åh, till Rosen. Till. Åh, det är throw break. Vad händer? Det är... Åh! Fan. Åh! No respect. Alltså jag undrar lite här, du som kan spelet mer än mig. Hur fungerar det här med no respect med Dudley mot alla andra? Alltså Dudley behöver aldrig respektera någon annan. Med sina normals behöver han aldrig respektera någon annan egentligen. Handlar det bara för att det ska vara politiskt korrekt spelet eller är det bara för att han är neger? Nej, han har negro advantage. Ja, det är negro advantage som gäller alltså. Ja, så det är helt rasistiskt i spelet som det gäller. Så de bullshittar runt lite för att de är fan efterblivna. Man kan trycka på retry. För retry är en jävligt svår knapp att trycka på. Det är X. X på direkten. Så, men nu har vi igång igen. Det är Oro mot Dudley. Det är Ecksfactor med Dudley. Och Rasmus med Oro som inte kan... Ingen kan spelet. Men de trycker på knappar och det går fan bra för dem. De har kommit långt. De kan kombos. De kan fan inte spelet. Men det är fan bra ändå. Det är Hadoukens luften som inte spelar roll. Men alltså, snurra mer. kast är samma sak, det är lugnt. Det visar Ecksfactor, han snurrar bara annars. Men just nu så är det så att han måste kasta på ett vettigt sätt. Så inte bara trycka på knappar och snurra på knappen. Åh, Rosa! Åh, parry! Vad händer? Åh, cross-up till... Shit, ingenting.
Åh, nej vad fan, det var ju Punish som är en neger, dur och fucking bullshit. Shit, Dennis, fan, vad gör du? Det är Hadouken, det är Hadouken. Åh, random super till ingenting. Är det EX eller super, vad ska man säga? EX. Det är super, eller hur? Ja, det är super. That move! Oh, shit. Sätt på lite kläder, Rasmus! Mer kläder, då vinner du. Dudley ristar hur det fungerar. Ey, ey! Men fan? Åh! Oh! Han vann ändå! Ey, ey, ey! Nej, vad fan? Var det kombos? Det är så jävla... Oh! Oh my fucking god! That move, man! That move! Och Rasmus ute! Rasmus ute 3S! Mot Ecksfactor! Ecksfactor! He delivers! Ingen fattar vad som händer! Men Ecksfactor vinner! Ecksfactor!